Du filmar eller? Du har inte kvar det? Ja, det var. Kom igen Viktor! Är du mot bollen Viktor? Är du mot bollen Viktor? Kör Incredibile. Kärringen, hur går det? Vi är fokuserade. Han har redan näsan på oss. Jag vill inte få se. Vill du baksidan bögen? Men tugga inte så. Åh, ska vi ringa mamma? Jag måste ringa mamma. Mamma, kom och håll mig i handen. Mamma, kom och håll mig i handen. Det är så synd om mig, mamma. Nej, hur fan jag fallat. Och ingen här blir förklassad. Han tycker inte att det är ett annars du klarar det. Någon är du sprayad. Någon är du sprayad. Vad blir det Viktor? Vad har du varit på? Ja, du låter som en kärring nu eller? Vägen, hur går det? Kom igen nu Viktor! Mamma, kom och hålla honom i handen. Nej, jag pallar inte. Är du säker? Gör det. Ta en tugga till för fan. Kom här. Bögen, kom här. Händerna. Hör du? Tack så mycket. Kärringen, hur går det? Jävligt starkt. Allvarligt. Han slutade, ja tack. Kan jag tugga till då? Kan jag tugga till? Kan jag köpa mjölk eller? Ja. Jobbigt? Stackar lilla flickan där. Är jobbigt eller? Gör dig. Hotdog. Ge mig händerna. Kom ihåg vad jag sa till dig nu. Jag menar allvar. Tack så mycket. Släng det. Se till att du utsätter dig extremt dåligt när du är en liten flicka. Inga pussar eller någonting. Tack så mycket. Tack. Nästa offer. Varsågoda. Det är någon som tror att de har stakar. Någon tjej som tror att de klarar det. Det är löjligt snabbt.